I'm Klaus Kent. Idag målar vi rönnbär. Roligt. Här i klassen. Det är ganska roligt. Vi målar bären med fingrarna. Vi börjar med bären och vi har en rönnbärskvist att titta på. Och här kan vi se. Vi använder fingrarna till att göra fina bär. Och sen målar vi kvistarna och bladen efteråt. Det känns som att det här kommer bli väldigt fina bilder faktiskt. Jo. Vänta, vatten. Du ska måla med koromba. Jag har också pratat lite om att man kan göra rönnbärsgelé. Hej. Yo. Men kanske vi ska prova någon gång. I'm from Ingo. Hey, good.